I'm just a girl in the world. La la la, hey hey hey, la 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 la. Hey, come on. Hey, then cost a short of 50. Thanks a week. Was so good. Or then that cost a lot of short of. Thank. O den där kostar 29 och 90. Det vill säga 30 kronor. Och de har ett larm. Och vad är det med dig? Varsågod. Vad spelar det för roll ifall de har larm? Så du vet det? Jag går härifrån istället. Tack så mycket. Nej, vänta. Innan du går. Jag måste titta på din väska. Men, vad gör du? Jag tittar på din väska. Varför gör du så här? Vet du, jag ska aldrig mer komma hit och handla. Idiot. Hey, hey. Hey, hey. I'm just a girl in the world. What else?